Bibeln beskriver äktenskapet som en tretvinnad tråd där man, kvinna och Gud bildar en stark enhet som inte brister så lätt. Men vad gör man när en av de här parterna inte längre finns kvar på jorden? Hur hanterar man sorgen, saknaden och ensamheten? Vad kan kyrkan göra för att skapa gemenskap i ett samhälle präglat av individualism? I kvällens avsnitt av programmet Närbild ska jag prata med Gitten Öholm som delar med sig av sina erfarenheter om den ensamhet som många upplever i samhället. Varmt välkommen Gitten Öholm. Tackar, tackar. Jätteroligt att ha dig här. I det här programmet ska vi prata lite om ensamhet och att förlora sin livspartner. Du levde ju med tv-profilen Sivert Öholm i många år. Sen flyttade han hem till Gud 2017. Kan du berätta lite hur ditt liv förändrades efter att han flyttade hem till Gud? Ja, först har man ju den där sorgen. Perioden som jag har nämnt om i flera tillfällen. Och klart lever man med en sån kommunikativ person som har ett engagemang hela dygnet runt. Så klart det är en stor saknad och tystnad. Jag tänkte på att nu var det han som skrev artiklarna och medverkade både på det ena och det andra. Men jag var ju starkt involverad och väldigt tidigt i vår relation, va? Så att det är ju ett helt annat situation nu i hemmet. Och det har väl gått en tid nu, så den där dagliga saknaden, den liksom, det blir längre via det. Men klart, det är förändrat lite rutiner hemma. Jag har som kanske gör att man försöker undvika det som kan vara lite svårt. Det här med matsalsbordet, köksbordet, som var viktig för Sivert. Att vi har våra, inte bara romantiska middagarna utan vardagen, alltså varje måltid var så speciell för honom. Så att det har varit svårt, så jag har faktiskt bytt ut både köksbordet och matbordet för att liksom inte, ja, bli påmind, för det kommer ju sakna den så mycket starkare. Ja, du har också beskrivit hur du liksom inte kände något behov av att plantera blommor i blomsterlådor och sådär. Ja. Varför ville du inte det? Nej, men det var på somrarna. Om det bara är jag som ska ha glädje utav det här, alltså, istället för att liksom, det här är någonting vi kan glädja oss tillsammans eller njuta utav trädgården. När saknaden känns som påtagligast? Det är väl kanske när man har mött någonting som man tycker är inte så roligt. Och vid vägval, att man inte har någon att bolla tankar med eller be om råd. Det är väl det där man saknar. När man är liksom förvirrad om man har upplevt någonting som liksom, hjälp, hur ska jag hantera detta? Det är en del, och sen detsamma är det också när man upplever någonting väldigt roligt. Att vem är det som jag kan berätta det här för? Jag hade en sån situation nu när jag var i Jerusalem. Jag stod i en väldigt komisk situation själv. Och jag tänkte, nu måste jag liksom bara ta en bild på det här. Hur idiotiskt och komiskt det är, och skicka till Sivert och liksom berätta, och så kommer på, nej men han är inte där, va? Så det är ju svårt att ha den där som man kan dela det innersta, både glädjen men också det svåra. Vem man ska anförtro sig åt. Ja, jag har ju intervjuat dig på det här temat med ensamhet och sådär, och efter det har du fått så mycket reaktioner. Kan du berätta lite om det? Ja, det blev ju väldigt oväntat. Att folk söker upp en både på Facebook och telefonnummer och diverse och tackar och beskriver, en del beskriver väldigt långt hur de upplever det, och då har de tagit fram
olika situationer utav ensamhet. Så ja, det är ju mycket större än det jag hade tänkt mig kanske. Och det hade inte jag tänkt att, liksom, att det skulle bli... tänkte inte jag skulle tala för alla, utan du intervjuade mig som person där. Men ja, det är... jag har väl sett att det här är ett stort behov. Det här är en stor nöd i våra församlingar. Om man... mitt hjärta verkligen går till de här som har uttryckt det, hur man lämnar församlingen och sår, alltså i olika kategorier utav ensamhet man befinner sig i, så kan jag vara till välsignelse där och kanske hjälpa församlingar eller pastorer eller att hantera detta och lyfta det. Så okej, okay, då kanske jag kan vara till hjälp där. Mm. Varför lämnar man församlingen på grund av att man är ensam, tror du? Ja, då kommer jag in på väldigt stort ämne där. Det här att man inte känner sig kanske värdefull. Och det jag har fått respons, det är ju det här att man inte har någon god vän, eller man har inte den där värmen i församlingen, utan det är så mycket annat som vi ska aktivera oss i. Och vi kanske inte helt enkelt lever den sanna kristna tron som den här bibeln är full utav. Mm. Och det har ju öppnat mina ögon också, börjat tänka på det, att ja, hur lever vi egentligen? Mm. Det finns en sång och bibeltext, jag tänker på Arne Börders sång som jag ibland har sjungit, och det är den här: på frukten ska trädet kännas. Och det är en sorg i hjärtat och få höra hur alla från 20-25 års åldern och lämna församlingarna för att man inte känner den äkta gemenskapen eller värmen. Hur kan det kännas att komma ensam till kyrkan? Vill du beskriva något av det? Nej, men det som både jag och andra har väl känt, att man undviker det helt enkelt. Mm. Man kanske passa på att gå till en kyrka när man är hos någon annan bekant i en annan stad eller samhälle. För att man har någon med att sitta med naturligt, ja. Och sådär då? Ja. Mm. Vad kan församlingarna göra då för att motverka den här ensamheten? För det första så måste vi ju verkligen lyfta fram den här problematiken. Jag nämnde det till en väninna för någon vecka sedan som om att ha skrivits artiklar, eller jag blev lite intervjuad, och hon sa, hon blev helt, det har jag aldrig tänkt på. Alltså det kanske inte det är att man är otrevlig eller oartig, utan det är helt enkelt tanklöshet. Har man ett gott äktenskap och har man familjer och allt, så är det då en tanklöshet. Man tänker inte på den här, hur det kan upplevas. Så det måste vi ju börja och tala om. Och vi måste se till att ledarskapet verkligen se oss alla. Jag var ju på Saligprisningens berg i flera dagar. Och det är ju en situation eller en upplevelse som jag verkligen tagit med mig. När jag sitter där och bara tänker på hur Jesus... som herden, den goda herden, var ju det man lärde sig som söndagsskolbarn, va? Hur han, när han, vi läser ju den där versen bara som rinnande vatten nästan, va? Och bara liksom tycker att det är nästan en vacker poesi som vi kan använda. Men det var ju, är man där han själv vandrade, och då tänkte jag, kunde se att ja, men du som är hungrig, du ska bli mättad, du som är törstig. Han såg
alla. Han såg barnen. Ja, men vet ni, låt barnen komma till mig. Hederskapet menar jag måste tillbaka i våra församlingar. Idag annonserar vi om coacher och mentorer, va? Men det är något helt annat. En heder pratar vi om att liksom gå och finna ett får som lämnar flocken för att finna ett får. Idag är det inte ett får. Det kanske är både 14 och 15 får som har försvunnit från flocken, som har varit med i våra församlingar. Hederskapet. Att jag blir sedd. Att jag blir sedd efter skilsmässan. Att jag blir sedd när jag har... Det är inte liksom bara några månader efter att min make eller maka har dött. Att bli sedd och få förtroende både som ung också, singel. Och det tror jag måste, det är inte bara heden, utan det är ju alla som har en funktion, äldste om det nu finns det, eller församlingsledning. Det finns mycket vi kan göra där, och jag tror att hela vår gudstjänst, om vi säger gudstjänstordning, måste förändras. Det är det. Och då menar jag inte att liksom vi ska öppna det på kyrkokaffet, utan det måste till en undervisning. Vi måste gå tillbaka till vad säger ordet om vår gemenskap? Vad säger ordet hur jag ska leva som kristen? Detta måste bli någonting som lever i oss var och en. För samtidigt som den här kategorin utav ensam har vuxit så enormt, om man jämför de sista 30 åren. Samtidigt i våra församlingar så har vi dragit ner väldigt mycket utav de sakerna som var det där gemensamma, som inte man tänkte på om du var singel eller om du var par. Va? Jag tänkte på körsången, sångarna. Jag växte upp i pingst, så man var van vid sångarna. Och det var ju sånt där roligt engagemang. Man hade körsång eller sångar för man tyckte om att sjunga. Samtidigt som det var då en andlig gemenskap och man hade en andlig funktion i gudstjänsterna. Blåsorkestrar. Det är flera såna här saker som vi har tagit bort under dessa 30 år och ersatt med någonting annat. Som då bara är en väldigt liten procent utav en församling som är delaktig i. Så vi har det där som var naturligt och var både en gemenskap, en andlig tjänst och att vi umgicks över åldersgränserna och både män och kvinnor. Mm. Det har flyttats ut nu. Nu är det liksom världen som har sina körslag. Nu är det världen som har sina... Du var inne på det här med att gå tillbaka till kärnan. Vad menar du med det? Skulle du vilja utveckla det lite? Jag tänker på den första församlingen. Självklart. Och det är ju det som ska vara vår... Det är ju där vi hämtar synen på hur vi ska vara i den kristna familjen. Och i Nya Testamentet, nu kommer jag kanske referera till flera bibelverser här, men det står att vinnlägg er om att visa gästfrihet. Det är bär varandras bördor. Vi var samlade till bön och undervisning. Att gå tillbaka till det där som förenar oss, det som har gjort att vi kom till tron. Va? Då måste vi ju fortsätta, för det här är ju någonting som är levande. Det är ju inte liksom döda bokstäver eller någonting, utan det här får man ju förnyelse och gör att jag har någonting jag kan dela med mig till dig. Om vi har Guds ordet levande. Mm. Du har varit inne på också att det handlar om att gå tillbaka till
att evangelisera liksom, och nå ut med budskapet. Är det också ett liksom, motmedel mot ensamheten, skulle du säga? Jo, men alltså, flera gånger säger vi att inte, vi ska, att inte församlingen är en intressegrupp. Det är något mer, och det är det. Det är en andlig gemenskap. Vi är en familj, vi är en kropp. Men jag vill ändå dra den där liknelsen med en intressegrupp. Nu är jag ingen motorcyklist, men jag tänker de som är med i motorcykelklubb. Deras gemensamma högsta intresse måste trots allt vara motorcykeln. Om man jämför säkert hästkrafter och putsar och just det här. Och det, då skulle det ju vara likadant i en församling. Vad är det grundläggande? Och det är, som jag ser, Jesus själv säger att mitt hus ska vara bönens hus. Och det ska vara, och Jesus hela tiden gick i synagogan och förmedlade skriften, bönen och ordet. För där har det ingenting med trend att göra. Där har det inte någonting med genre. Där har det inte med olika musikstilar eller... utan bönen och ordet, det kan vi förena oss om. Så därför har jag nämnt att det måste ju vara den grundläggande, och utforska det och lära känna Gud mer och bli mer och mer lik Jesus och se vad som sker i världen. Vad är det som sker? Jag som då är så engagerade i Israel, va? Hallå, vad är det som sker? Vad är det som sker? Var hör vi rapporter ifrån? Här är det snart, vi ser att nu är tiden inne. Snart kommer Jesus. Och vad gör vi då? Vad är det viktiga då att mobilisera? Då måste vi ju se till att människor blir frälsta och att vi vaknar upp. Istället för att gå i vår vanliga rullians i våra gudstjänster. Och det har kommit ännu starkare för mig det sista halvåret. Och se, här är det rapporter, här är det larm. Var ser vi? Man skapar oro i vår värld. Och det är precis vad det står i Bibeln. Så där måste vi med. Nu sker det som det står här. Nu kommer det, nu sker det och sker. Hallå, vakna upp. Nu måste vi vara redo. Mm. Han kommer snart. Ja. Yeah. Tror du kommer komma närmare varandra om det blir lite mer kris? Det tror jag. Alltså kris, jag tror vi måste upplysa varandra om det här. Och bli måna om varandra. Se till att inte någon utav fåren eller att vi får med så många som möjligt. Vi lever i ett väldigt individualistiskt samhälle, vilket även liksom smyger sig in i församlingarna, vilket vi har varit inne på. Hur kan vi liksom bryta världens tankesätt och istället påverkas av Guds tankar? Det är ju en stor fråga, och det är ju ett stort. Det är ju liksom 4 av 10, vad jag förstår, i Sverige är ofrivilligt ensamma. Och där självklart får vi se vad Guds ord, att vi ska vara ett salt och vi ska vara ett ljus i världen. Och där har vi mycket att erbjuda, menar jag på, om vi tar vårt uppdrag. Vi i församlingen måste bryta människofruktan. Vi måste... Och klart vi ska, jag var ju inne på bönen här, men det är mycket du och jag kan göra rent med vår mun. Sex bokstäver eller 3 ord, kom med hem. Att våga gå utanför det här svenska systemet. Va? Vi måste bryta det. Efter gudstjänsten, ta med någon hem, ta med någon av studenterna om du bor i en studentstad. Alltså det är sådana här saker som, ja men, för vi lever inte för oss själva. Din och min uppgift som kristna, att vi ska leva för andra.
Ta med dig hem efter gudstjänsten, se någon som du vet, kanske du känner till, fråga. Vill du vara med hem på, hem på middag? Lägg i 3-4 potatisar till i grytan. Öppna en majskorn och be Gud besigna maten, hoppas jag alla gör, va? Och i en praktisk handling. Ja, jag tror många känner så när man blivit änka eller änkeman och helt plötsligt se att döden är reell, va? Den kommer, så tror jag vi är mer och mer benägna att se vad är det viktiga. Varför lever vi? Vad är meningen? Och så tänkte jag ju också. Jag tänkte man har haft det spännande livet tidigare. Men, och då är det är relationer. Att jag kan få vara del i en annan människas liv måste ju vara ändå det mest fantastiska. Även om inte du är med hela det livet. Men att få att ha varit till välsignelse, kanske någon student, att få varit den där extra familjen eller på en nyårsafton eller någon utav helgerna, att ha tagit med en eller två extra på sin middag hemma. Mm. Ibland är vi så rädda, för vi tror att man blir katolik bara för att man pratar om goda gärningar, va? Men det står faktiskt väldigt mycket om det. Att göra goda gärningar. Och det har inte med att man gör goda gärningar för att bli frälst, va? Utan vi ska göra goda gärningar. Var mer medveten om det. Vad kan jag göra för gott för någon annan? Och nu om man då lyfter fram de här, våga sätta ord på det här. Jag känner mig jätteensam. Jag känner inte att jag har någon. Vem ska jag sitta med vid kyrkkaffet? Nej, men det känns inte naturligt. Alltså, då går jag hellre hem. Men om man lever som ensam, har man ändå, även om man kan ha gemenskap en del av tiden, så är det ändå en del där i ensamhet. Och om man har mist någon, dessutom sorg och saknad. Hur skulle du säga att Gud har varit ett stöd för dig under de här dagarna? Jag är ju glad att få ha haft en tro sedan jag var liten som är väl grundad. Och att man har fått äta utav Guds ord, va, så mycket. När man matar sig med det här Guds ord, va, så det är ju då den heliga ande kan ta upp ett ord i en situation. Som gör att man får en ny tanke och ett nytt tankesätt. Det står ju liksom att vi ska låt våra sinnen förnyas och så vi förstår vad Guds vilja är. Så att hela Bibeln är till nytta och undervisning. Vilken skillnad skulle kyrkan kunna göra i samhället om vi verkligen hade äkta gemenskap? I och med att som det ser ut i Sverige när det är en sån stor ensamhet och skulle då se det här, det står ju, se hur de älskar varandra, det attraherar ju. Då tror jag att vi skulle kunna få in det här och vara till en välsignelse för människor. Att människor både får finna Jesus som sin frälsare, men också känna att detta är en sann gemenskap, detta är en sann familj där jag är viktig, att jag kan bidra till det. Vilket råd kan du ge till den som har förlorat sin livskamrat eller ensam på annat sätt och kanske inte ser någon mening med livet just nu? Ja, det bästa, och jag känner igen den här situationen väldigt, men det bästa jag vill säga det är att tänk på vilka gåvor som blivit nedlagda i dig. Det kan vara att du är duktig ekonom eller socionom eller någonting, och varenda och som jag sagt tidigare, vad kan jag vara till hjälp för?
fin det där. För det, jag tycker det är att förvalta sin dag. Och jag måste förvalta mitt lopp, va? Så, och inte, ja, det har blivit väldigt viktigt för mig. Att inte kanske fångas med i mycket annat, utan jag ska förvalta mitt liv. Programtiden går mot sitt slut, men en sista fråga innan vi avslutar. Har du någon bön du vill skicka med för det här temat som kan be i våra församlingar för att hindra ensamheten? Min bön är att alla de som har lämnat våra församlingar på grund utav att bli sårade eller att man har känt att inte känt att det har varit den där värmen i våra församlingar. Det är min bön att Gud får med sin heliga ande röra vid oss alla. Att det blir en sann gemenskap. En som man har förtroende för och som man har, som är trofast, och så att det blir någonting som gör att de vågar komma tillbaka och tro på det. Det är min bön att man kan känna var helst man kommer in, i vilken församling, i vilken kyrka, och bara känna att men här är Guds ande. Här lever vi för Gud och för varandra. Det är en bön, verkligen. Ja, den bönen får bli slutet på det här programmet. Tack så jättemycket, Gitten, för att du ville komma hit. Och tack till er tittare som har tittat. Hoppas att ni vill se på kommande program som kommer ha ett annat tema. Gud välsigne. Om du vill hjälpa oss här på Himlen TV7 att göra fler program och serier i arbetet för att sprida Guds glada budskap, stöd oss gärna med ett ekonomiskt bidrag. Du ser uppgifterna här i rutan. Tack för ditt stöd.